Hej, jag heter Linus Olsson och jag ska ta till en resa. En resa som ni förhoppningsvis sent kommer att glömma. En resa som ni förmodligen förhoppningsvis kommer att komma ihåg under en längre tid. Jag kan gå igenom en hel del. Jag kan gå igenom hur planet, hur det utvecklades och även hur försvarskriget började. Jag kommer igenom namn som Gabriel Princip, Frans och många fler. Allt började i en varm sommardag i Serbien. Tusentals människor hade gått ut på gatorna för att fira den serbiska kungen Frans. En dag som ingen hade tänkt på att detta skulle vara början på ett världskrig. Ett världskrig som skulle förändra världen för evigt. Det var en fantastisk atmosfär i den stora staden Sarajevo. En skott, en man och en död österrikisk kung vid namn Frans. Jag så skrev sig en hejdlös i tidningarna dagen efter mordet på kungen Frans. Mördaren var vid namn Gavrilo Princip och han var med i en terrorgrupp som kallades för Svarta Handen. Svarta Handen ville att Bosnien skulle tillhöra Serbien, vilket de troligtvis inte klarade av för att det slutade med ett världskrig. Man brukar säga att skottet i Sarajevo gjorde att grytan kokade över. Och det var det som gjorde att själva kriget startade. Alltså det var det som gjorde att nu satte kriget igång kan man säga. Alla började mobilisera sig och göra sig redo för krig. Det fanns också ett dilemma. Alla visste nästan redan om att det skulle bli krig någon gång. Som hade redan skapat allianser med varandra. Och detta ledde till ett större problem än vad man tror. Det gjorde att det blev svårt för länderna att attackera varandra. Man kan säga att det blev som en stor kedja. Om till exempel Frankrike skulle attackera Tyskland. Skulle säga att britterna går på dem för man har redan bildat allianser. Vilket gjorde att det var svårt. Alltså det var otroligt svårt för länderna att sätta grepp på länderna och försöka attackera dem. Men sen drog det igång. Några dagar efter hade Tysklands gjort en plan. Schlieferplanen. Det drogs igång på ett smack. En plan som skulle gå ut på att Tyskland skulle gå igenom Belgien. Som var ett väldigt svagt land. Och nå det svaga punkter för Frankrike. Där de inte var beredda. Det skulle vara en överraskningsattack. De hade räknat med att det skulle gå på några veckor och folk var nöjda och glada, men så var inte fallet. Det gick månader, flera månader. Samtidigt som Tyskland attackerade Frankrike hade nytt krig börjat. Serbien ville hämnas på Österrike för att det var de som, man kan säga att det var de som dödade Frans. Österrike började mobilisera sig för krig så fort man hade fått reda på att Gavrilo hade dödat Frans. Nu kanske folk tycker att det här är det tillräckligt. Det borde inte vara mer krig än så här. Men så var det inte. Tyskland hade gått med i flera krig. Det var ett mycket starkt land. Men det var många som ville gå på dem. De hade även vid västfronten. Där det var vid Frankrike och andra länder. Hade även östfronten. Det var Ryssland. Och det var ett mycket starkt land. Som ville gärna få grepp på Tyskland. Det var väldigt svårt för dem. De hade tänkt att om man kan dela upp ett gäng grupper. Vid två stycken så blir gruppen halv så stark. Vilket gjorde att det blev svårare för Tyskland att kriga mot Frankrike. Ja, men man gjorde en plan. Man försökte hålla undan Frankrike medan de skrävade ner sig i gropar. I gravar kan man säga. Man kan säga att det var väldigt tufft. Man släppte ner bomber, man gjorde taggtrådar. Och man grävde ner sig helt enkelt. Det var inte så många som vågade gå på varandra. Utan man grävde ner sig, sköt. Men på 1,5 miljoner människor så kom man bara endast 9 kilometer. På östfronten var det något helt annat. Östfronten kan man säga att det var mer, många brukar säga att det var mer normalt krig. Det var tankar, det var mycket gas. Och det var även så utvecklingen började komma. Utvecklingar som gasmasker, flygplan och så vidare som jag kan ta senare. Ja, om man själv är väldigt intresserad av krig. Så kan man säga att östfrontskriget är mycket mer intressantare och mycket roligare på ett sätt. För det var mer normalt. Västfronten, det var mest elände och det var mest folk som dog i onödan. Och var tredje man hade ett ben skadat eller en arm borta medan var femte person dog. Som sagt, 1,5 miljoner människor på 9 kilometer mark. Man började märka att det inte var värt det. Man började försöka göra fred med Frankrike en längre tid så man kan koncentrera sig fullt ut på Ryssland. Vilket vi snart kommer att se vad det leder till. Men det fanns konstigt nog en anledning varför man krigade. Alla ville ha någonting tillbaka som de har haft innan. Britterna ville ha tillbaka sin mark i Afrika.
Frankrike vill ha tillbaka sina gränser och alla vill ha tillbaka sin stora makt när de var som störst. Men det går ju inte, så mycket makt finns inte. Det var därför egentligen kriget började dra igång och man kände att man ville ha tillbaka det som en gång var sitt eget. Ja, kriget höll på ganska lång tid. Man trodde ju att det skulle ta några månader. Det tog några år, 4 år, under 1914-1918. Men till slut så gick det inte mer. Det fanns inte tillräckligt mycket människor till det och för många blev skadade. Och det var helt enkelt, man var trött på att kriga. Man hade inte pengar, man hade inte energi, man hade inte resurser. Det var helt enkelt väldigt elände. Man kom överens om att sluta fred. Ett fred som skulle förhoppningsvis vara för evigt, trodde man. Man hoppades på att det liksom skulle bli slut på allt elände nu. Inga soldater fanns kvar, inga pengar fanns kvar. Och som sagt, ingen energi. Ingen orkade dra igång ett nytt krig helt enkelt. Det var de tre orden för varför det var inte möjligt att kriga längre. Och man orkade inte, man ville inte. Det var slöseri på människor och det var helt fruktansvärt. Skillnaden på det största med första världskriget och andra världskriget, det var att första världskriget var mer, man kan säga att det var slaktkrig. Alltså folk bara dog framför ens ögon. Medan alltså andra världskriget var lite färre personer och för att se var en större folkgrupp. Här dog alla människor. Det var, man ville hålla fred för alltid. Och det ser vi nu att några år senare så blev det andra världskriget. Så det höll ju inte så jättelänge. Nu ska jag även snacka om en sak som utvecklades kanske mest under första världskriget. En sak som utvecklades hela tiden och utvecklingen gick bara framåt. Jag snackar inte om mediciner, jag snackar inte om gasmasker, jag snackar inte om vapen. Nej, jag snackar om såklart planet. Planet som många redan visste om att det fanns, men det var inte alls utvecklat. Det var sak som en bara motor gick sönder och planet var nere. Det var inte heller någon säkerhet för chauffören själv. Alltså den kunde bara dö rätt på några sekunder. Ifall planet ville inte mer. Det är bara att starta. Kanske om vad som helst. Det kan vara gasbrist, bränslebrist. Det kunde vara bara en liten pinne som gick sönder och planet var nere. Men det var såklart till nytta. Man ville överraska fiender såklart. Mark, hav och luft. Ja, man hade ju redan män som krigade på marken. Men man hade även ubåtar som krigade i havet. Men man hade ingenting som utvecklades i luften. Möjligtvis granater som flög några sekunder i luften. Men annars inget mer. Man hade ändå någonting på gång. Man kom igång att planet var ju ändå något bra. I alla fall för krig en stund. Men utvecklade, det gick så snabbt. Det gick så snabbt så man själv inte ens kunde vissa om det. Man ville sätta fiender och skräck. Det var ju det största anledningen. När man satt och krigade i västra fronten med skyttegravarna var det sista man ville se flygplan med massa bomber i. Det var någonting som sedan skulle utvecklas något bättre. Någonting som vi använder i dagens samhälle. Ja, nu hade jag även tänkt att till sist, men verkligen inte minst, om konsekvenserna. Alltså konsekvenserna på detta stora krig. Vad har det för konsekvenser nu i dagens samhälle? Man ser faktiskt ganska bra exempel på det. Mycket bra exempel. Vi har till exempel planet. Vi flyger med planet nu. Utan utvecklingen så skulle det gå mycket långsammare. Vi kanske inte skulle ha det som vi har det idag. Samma med vapen. Vapen är mer utvecklade än vad man tror. Och till sist, medicinerna. Jo, allt detta har ju utvecklats i dunder och brak under första världskriget. Men det finns ju något mer. Det finns skuld, det finns skulder, det finns mycket pengar. Krigspengar som man måste betala tillbaka. Alltså man har tagit sönder. Måste man betala tillbaka till segrarna under kriget. Vem som fick mest skuld av det hela, huvudskulden, det var Tyskland. Tyskland fick all skuld för första världskriget. Man sa att det var de som började hela kriget och det var de som skulle sätta skuld för det, enkelt. Man brukar ge dem ofantliga mängder skulder. Skulder som man inte kan föreställa sig. Skulder som betalades klart 2013. Alltså bara 2 år senare, i dagens stund. Vilket är helt sjukt, det är sådana stora pengar som man inte kan ana. Tyskland är såklart upprörda och arga och säger att det inte är alls bara deras fel. Utan de kan gärna hjälpa till med kriget, men de får gärna ha lite hjälp till. Men så blev det inte. Tyskland fick all skuld och man blev upprörda, arga. Och det var ungefär så också man kan säga att andra världskriget startade.
Det var på grund av frustration och att folk sätter skuld på ett helt land. Vilket inte gick i längden. Ja, det var allt jag hade tänkt att säga om denna dokumentären. Skulle också vilja säga att det var faktiskt väldigt kul att snacka om det här. Och det var väldigt roligt ämne vi fick detta året faktiskt. Första världskriget. Det är väldigt intressant och jag har lärt mig väldigt mycket under det. Bara läsa detta högt har jag lärt mig väldigt mycket faktiskt. Vilket är ganska sjukt. Men det var svårt att få med sig allting för att det är så komplicerat krig. Och det är krig som inte liksom, det tar längre tid än 10 minuter att förklara det. Men jag har gjort så bra jag kan tycker jag. Så nu får det svar. Hej du!